Det var härligt att du fick in den här sekvensen. Någonting annat du vill tillägga innan vi börjar runda av så smått? Ja, jag tänkte på Niklas här. Jag vet ju att han håller Färjestad varmt om hjärtat. Och jag tänkte att... Det här står ju inte i kontraktet, alltså det här går ju... Jag tänkte att... ja, när du vill vara lite extra fin och ha oss varmt runt hjärtat, så, eller halsen kanske, så tycker jag faktiskt att den här kan dra på det. Faktum är att jag tänkte liksom på en, har han på sig Färjestad slipsen killen här? Alltså. Du är rätt så grann nu, ska jag säga. Så. Hur känns det där, Niklas? Tack så hemskt mycket. Det är det närmaste SM-guld man får komma med en Färjestad slips. Ja. Herregud. Ja. Ja. Ja, det gick bra. Ja, det gick bra. Vad härligt. Passar rätt okej.